Välkomna till Riks och välkommen tillbaka, Gunnar Sandelin. Tack så mycket för det. Vi ska idag tala om ett ämne om vilket jag själv har sagt i flera år att det är nog ännu känsligare och ännu mer kontroversiellt än invandringsfrågan. Nämligen frågan om huruvida det finns någonting som man skulle kunna kalla för ett typiskt kvinnligt tänkande snarare än manligt. Och huruvida detta då har påverkat vårt samtida Sverige. Och det är väl det vi ska prata om. Och du är här då för att tala lite om feminismen och hur du anser att den har påverkat politiken, exempelvis migrationspolitiken. Ja, alltså jag skulle vilja säga från början att feminismen valde fel väg. Det fanns en möjlighet att undvika den här öppenheten för mångkultur och massinvandring om man inte hade tillgodogivit sig det kvinnliga tänkandet fullt ut på det sätt som vi ser i samhället idag. Om de kvinnliga strävande efter jämställdhet hade tagit en annan väg än könskampen, okay, då hade inte det här paradigmskiftet från manligt till kvinnligt tänkande kunnat äga rum med all känslostyrighet och konsekvensanalys som det innebär buret som vi ser idag i samhället. Alltså med brist på yttre och inre våldsmonopol till exempel, som är klassiska manliga dygder sedan stenåldern. Men redan där då så måste jag ju då konstatera att några av våra tittare kanske, om de är vänstersinnade, sätter ju redan där kaffet i halsen. Du menar alltså att kvinnliga tänkandet, där saknas det känsla för maktutövning, vad var det, så våldsutövning, tydliga gränser och så vidare. Ja, alltså på gruppnivå gör det ju det. Sen finns, så det är väldigt viktigt att säga att det finns stora skillnader inom en population. Ja, visst. Så vi talar gruppnivå hela tiden. Ja. Då blir det grovt, men det måste man göra. För kan man inte tala på gruppnivå så kan man inte prata om någonting. Nej. Till exempel. Generaliseringar är oundvikliga. Jag skulle vilja säga att när Sverige var ett etniskt, homogent, fredligt välfärdssamhälle och förebild i världen så styrde män. Nu har vi fått en slags uppluckring och något som liknar en halvkvävt matriarkat. Och svenska svaga män i eliten har vikit sig för en aggressiv feminism som började i slutet av 60-talet med den socialistiska kvinnokampen, så att säga. Då var det mjukismän på 70-talet, feministiska män, feminina män idag. Och konsekvenserna ser vi, polis med lågaffektivt bemötande, en ÖB som dansar i Pride, det är bara några symptom. Och liksom, ja, ju mer jag har hållit på med invandringsfrågor så har jag blivit mer revolutionärt sinnad. Alltså. Okay. Evolutionärt. Ja, man tänker, evolutionen, ja. Man tänker människans utveckling genom år. Alltså, vi har ju hundratusentals år på steppen och vår civilisation är bara en tunn fernissa. Så vi ska inte tro att vi är de vi tror att vi är alla gånger. Ja, just det. Det där är ju, om jag får komma in där, det är ju så att evolutionspsykologin blir ju allt mer och mer betydelsefull idag för många när de ska förklara hur samhället fungerar. Någon slags motsats till allt för mycket psykologiserande och socioekonomiska faktorer och så vidare. Men alltså, och enligt det evolutionära tänkandet så släpper alltså feminismen fram de dåliga männen som sviker sin evolutionära plikt att skydda kvinna och avkomma och habitat, alltså det områdets gränser. Och för att värna sina karriärer har den manliga eliten av vårt eget folk blivit självkastrerande och givit bort vårt land till hela världen, anser jag. Det var ord och inga visor. Ja, det är ett kvinnligt tänkande. Öppenhet, tolerans, allas lika värde, refugees welcome, och så gärna på med en så kallad fittmössa på huvudet. Ja, det där är bra. Jag har själv liksom försökt föra fram den där tanken ibland. Att det är väl klart att man i ett land har en första primär moralisk uppgift att skydda de egna. Men den tanken, den verkar inte ens finnas i det offentliga Sverige många gånger. Nej, det är som någon basal manlig grundinstinkt har slagits ut ur systemet. Alltså. Jag menar, kvinnors hjärnor, det finns ju mycket forskning på det, är annorlunda och mer anpassade till den lilla världen, till relationer, till känslor och empati. Och män är mer tekniska, logiska, risktagande, abstrakta. Och det handlar naturligtvis om gruppnivå, båda behövs. Ja, men man fyller olika funktioner. Ja, men att då vara ledande i ställning i samhället mer och mer som kvinnor, det funkar inte alltså. Kvinnor är inte främst, min slutsats är att kvinnor är inte främst samhällsbyggare, men män är bättre på att leda till exempel välfärdsbärande uppfinningar. Nästan allt du ser, ja, det är nästan den vita västerländska mannen bakom vattenklosetten, elektriciteten, aerodynamiken,
antibiotikan och you name it, så att säga. Men som sagt, det är de där hundratusentals åren på steppen som vi glömmer bort. Och det var ju intressant för engelska Robinson, motsvarigheten då till Robinson, som hette... TV-programmet Robinson. Just det, som gick på Channel 4, som hette The Island with Bear Grylls. Placerade män och kvinnor på olika öar i Stilla havet för att se om de kunde överleva. Okej, okay, hur gick det då? Ja, männen byggde ett samhälle med hyddor och jagade föda och slog ihjäl och fiskade och hade sig. Slog ihjäl djur alltså, ja, som, visst, som de åt upp? Ja, visst. Och kvinnorna solade, gick vilse, blev loppbitna och törstade och svalt och fick till slut hjälpas i land. Alltså det är bara... Och det kan man se på det här programmet? Det kan man se på. The Island with Bear Grylls Season 2, Channel 4. Och det du sa förut här, forskning visar, du pratar om olika hjärnor. Det här är ju för att vi har haft det här ämnet uppe förut för diskussion. Och det här är ju ganska lätt att ta fram forskningsresultat. På att det finns skillnader, mätbara skillnader ibland. Absolut. Vi har ju svenska forskare Annika Dahlström som har skrivit Könet sitter i hjärnan, German Hessler och Anne Münzing. Vi har Sir Simon Baron Cohen och Joyce Bennison, bara för att nämna några professorer, evolutionsbiologer. Ja. Och det är sånt som inte har fått fäste i politiken, i samhällsdebatten, för att då om vi så att säga är predestinerade i stor del för vårt sätt att vara på grund av evolutionära saker. Då finns det inte så mycket politiskt spelrum, liksom, utan då måste man acceptera det. Mm. Män skyddar habitatet och kvinnan skyddar avkomman. Just det. Men är det inte också så, kan man inte tänka sig, för nu tänker vi fritt. Vi försöker vara rationella och hitta rationella förklaringar. Och vi har åsiktsfrihet och tankefrihet i Sverige. Är det inte så att det här rädslan som har funnits hos många för att ta fram den här typen av forskning påvisar att det finns en viss dominans för det kvinnliga tänkandet i vårt samhälle? Eftersom det tänkandet inte vill veta av de här skillnaderna. Precis, och det är ju feminismen. Vi ska ju tala om feminismens sex stadier senare, så kan vi komma in på hur det har utvecklats. Liksom. Men jag skulle vilja säga det att det har aldrig funnits något välfungerande matriarkat i världshistorien. Alltså. Och jag är så bekymrad över att särskilt unga kvinnor som röstar stundtals 2/3 vänster, alltså 18-29 år, visar ju opinionsundersökningar, förstår inte att de sänker landet. De förstår inte att de öppnar gränserna, att de skapar utrymme för en ny invasiv patriarkat som har sina rötter i sharia och islam. Det där är ju den hopplösa paradoxen som vänster inte vill veta av, att de vänder sig mot svenska och västerländska män samtidigt som de släpper in män som lever i en betydligt mer patriarkal kultur. Ja, vi ser ju inga demonstrationer för den jämställde vita västerländska mannen och några demonstrationer mot utomeuropeisk kvinnokultur. Nej. Du kan ju visa den där första... Just det, ja. Ska vi se första bilden här då? Vad är det här för någonting? Ja, där kan vi se hur män i brottsaktiv ålder från 15 till 44 år, det är de som är dominerande där i Brås undersökningar, hur de ökade... Med ursprung i Västerasien och Afrika. Ja, Mellanöstern och Afrika kan man säga. Hur de ökar i antal dramatiskt från 5 000 1970 till 343 000 2022. Så det är där vi har det stora inflödet, och det är det som oroar mig, att det är deras kultur och deras sätt som kommer ta över, och att de här feministiska kvinnorna fattar inte att de banar vägen för det. Nej, det är så att män idag, de röstar ju snarare höger, och om de då hade fått styra och ställa så hade ju de här männen inte kommit in i Sverige. Det är så, det är det vi ska ha med oss här. Ja. Jo, och då skulle jag backa bandet till det här med feminismens sex stadier. Alltså den chans till jämställdhet som gick förlorad fanns i slutet av 50-talet. Det fanns framsynta svenska kvinnor som strävade efter lika värde, och de ville gå bokstavligen hand i hand med männen till det jämställda landet och också lära sig av männens samhällserfarenheter och ta ett större ansvar. Men sen kom 1968 med den revolutionära feminismen och könskampen och socialismen och banade väg för det kvinnliga tänkandet som vi ser idag. Där feminismen blev vänsterradikal helt enkelt. Den blev vänsterradikal. Vi kan väl snacka om feminismens sex stadier. Just det, precis. Feminismens sex stadier talar de om. Och då började med de berömda suffragetterna. Här har vi en bild på dem. Ja, det var ju 1900-talets början, 1800-talets slut, för rösträtt, politiskt inflytande och fred, de var banbrytande. De fanns ju mest i
Storbritannien, men de hade en påverkan på Europa också, och det var de första kvinnokämparna, kan man säga. Just det. Nästa bild, eller? Ja, det var den här lika värdefeminismen som jag talar om. Den kallade sig själv inte för feminism egentligen. De ville varken ha patriarkat eller könskamp. De ville ha rättigheter och skyldigheter och samarbete mellan könen för hem, familj och nation. Det var en slags särartsfeminism, som betyder att man ser manliga och kvinnliga egenskaper som lika viktiga och som kompletterande varandra. Mm. Och dåtidens kvinnoförbund var också inne på den där tanken. Fredrika Bremer-förbundet. Fredrika Bremer var ju en pionjär för kvinnosaken och levde mellan 1801 och 1856. De var inne på det här på lika fot och i förtroendefullt samarbete med männen. Men det gick inte. Det blev inte så. Nej. Utan sen kom nästa. Och det säger ju allting, skillnaden mellan de här två bilderna, eller hur? Just det. Den knutna näven, ja. Det är kampen. Röstrumporna, som man kallar dem för, revolutionsfeminismen från sent 60-tal och framåt. Det var kvinnokamp och klasskamp. Jag minns hur kvinnorna sjöng om att de var dubbelt förtryckta, både utav kapitalet och utav manssamhället. Man sa inte patriarkatet då, man sa faktiskt manssamhället. Mm. Grupp 8 var en sån stridsgrupp. De stred ju visserligen för rättigheter, men de hade en socialistisk inriktning och ville förändra samhället på det sätt som vi ser att det har förändrats idag. Och de kunde tänka sig samarbeta med män mot kapitalet. Och det var liksom mansrollen, pratade man om på den tiden. Och det var mjukismän som gick i velourbrallor och sjöng att de också var med barn och sådär. Men de här kvinnorna och männen då, som du säger, då på 68, som då var unga och radikala och vände sig mot samhället, de har ju sen blivit vår nya samhällselit, visst, eller är det inte så? Eller? Precis, alltså det är det jag brukar kalla dem för, den långa marschens kvinnor. Det är de som kom i statsbärande ställning och satt sin prägel på Sverige under lång tid. Alltså, så en del sitter vi kvar fortfarande, många är födda på 40-talet, kan jag tänka mig. Radikalfeminismen då? Ja, det var en slags radikalisering av revolutionsfeminismen, och den gick mer rakt på könet. Alltså. Förtrycket sitter inte i politiska strukturer, det sitter i det manliga könet, inte ideologin. Och hemmet var en vanlig brottsplats, talar de om. Alltså. Och då börjar man använda ordet patriarkat och säga att våldtäkt är männens maktspråk. Och man gick också ett steg mot HBTQI. Jag minns Lesbisk front som demonstrerar under parollen en kvinna behöver en man lika mycket som en fisk behöver en cykel. Så det var och bögarna demonstrerade till att 1000 fikusar blomma för en folkets kultur. Så det var liksom början till en intersektionalitet där. Ja, just det. Man missar ju ofta hur otroligt radikal den här samhällskritiken är som de ägnar sig åt. Mm. För det är inte bara, som du säger, att man då kanske vill göra om ägandestrukturer i samhället. Man ska liksom flytta ägande från privat till offentlighet, utan de vill i princip utradera könsskillnader nästan. Ja, det har vi lyckats ganska bra med. Ja, precis. Det är viss del i alla fall. Ja. Sen då, det är nästa punkt kanske. Könsmaktsordningsfeminismen. Det ja, då kan vi byta bild där kanske. Det här är ROKS, Riksorganisationen för kvinnor och tjejjourer. Irene von Wachenfeld, som de började sa att män är värre än djur. Hon sa från början att män är djur och blev väldigt kritiserad för det. Så skulle hon ta tillbaka det, då sa hon att män är värre än djur. Mm. Och könsmaktsordningsfeminismen gick i stort sett ut på att män alltid är överordnade i varje situation. Portalfigurer här var Gudrun Schyman, Mona Sahlin, jämställdhetsminister Margareta Winberg, genusprofessor Eva Lundgren och sen så Irene von Wachenfeld. Mm. Jag menar, genusprofessor Eva Lundgren, hon ansåg ju att manliga satanister hade slitit fostret ur hundratals kvinnor och begravt dem i skogen. Det var... Och Margareta Winberg tyckte det var underligt att kvinnor inte hatade män mer än vad de gjorde. Och... Var det inte den här liksom vågen som ledde fram till bildandet av Feministiskt initiativ? Eller vad? Jo, så småningom kom ju det. Jag minns inte riktigt vilket år det var. Nej. Men jag minns att 2005, när jag jobbade som presschef på BRIS, så gick jag på en presentation av en utredning på Socialdepartementet som heter Slag i luften, som handlade om kvinnofrid. Mm. Och det var hur tokigt som helst. Män kallades genomgående för könsmaktsmän eller primater. Okay. Det gör detsamma för han är min primat någonstans i Sverige. Ja. Det var som att vara på ett aktivistmöte. Va? Ja. Och man föreslog könsmaktsavdelningar på myndigheter för att hålla det manliga förtrycket i. Så jag skrev en debattartikel i Aftonbladet 2005 om det där, att det var
tyst när elitfeminister kränkte män. Det var helt sanslöst att bevittna det. Alltså, ja. Det gick över alla gränser. Ja, jag kan faktiskt berätta att det var så att jag runt 2000, för det är väl där vi är någonstans här kanske i tiden, då för en gångs skull öppnade en vänsterfeministisk tidskrift på universitetsbiblioteket i Uppsala. Jag läste ju aldrig det. Och jag insåg att det här är en hatskrift. Mm. För det var så ett så oförblommerat förakt mot män. I det som stod där. Ja, men det var ju det subtila, jag kommer ihåg i tidskriften Härta, då såg man några män på en pissoar bakifrån när de stod och tömde blåsan och så stod det bara nödiga herrar. Okay. Och så skulle man skratta, garva läppen av sig åt det. Ja. Liksom. Det var nedlåtande på alla nivåer. Alltså. Mm. Men de kom ju aldrig in i riksdagen och det där partiet försvann ju sen. Det finns väl kvar, men det har ingen betydelse i alla fall. Nej. Men det lever ju kvar. Sista punkten, vad är det? Ja, det är den feminism vi har idag, den intersektionella woke-feminismen som du ser hur alla identiteter och föreställningar om identiteter överlappar varandra här alltså. Mm. Det är könsidentitet, men det är sexuell läggning och vad man och kön och vad man föreställer sig att man har där. Och vilken klass och trosuppfattning och etnisk tillhörighet man har och så vidare. Och allt det där som Jordan Peterson säger, Hobbesian battleground, det är liksom allas kamp mot alla. Va? Just det. Och underifrån perspektivet är det enda som har prioritet. Så överst på gödselstacken står den vita heterosexuella cis-mannen och gal som en tupp. Va? Kristen också. Ja, i deras föreställningsvärld. Ja, och längst ner sitter en lesbisk, rasifierad, rullstolsbunden invandrarkvinna ungefär som har alla PK-poäng på sin sida. Just det. Och poängen då med det begreppet intersektionalitet, det är ju då att det här är olika sektioner av verkligheten och att de samspelar i en massa makthierarkier. Det är ju det som är poängen då. Ja. Och att feminismen har ju här liksom vidgat perspektivet till att gälla alla former av social maktutövning. Det är det som är poängen. Det har du alldeles rätt i. Och anledningen till detta är ju massinvandringen. Alltså. Det är därför man har fått det här. Rasifiera. Ja, den dimensionen jag har ju kommit till. Den här dimensionen skulle inte kunna funka riktigt i ett etniskt homogent samhälle. Ja, de andra poängen skulle finnas fortfarande. Ja, ålder och klass och funktionsnedsättning skulle finnas fortfarande. Men det är ju etniska tillhörigheten och könet som sätter riktigt turbo på det hela. Ja, det är det som har varit politiskt mest... Sprängstoff. Ja, absolut. Ja, där har vi hamnat då. Hur ska vi tänka kring det här då? Ja, alltså, jag tänker så här. Vad har det här lett till egentligen? Kvinnorna har tagit sig fram i samhället. Hälften av alla anställda i landet är kvinnor idag. 70% i offentlig sektor är kvinnor. Och där andelen chefer ligger upp till 75% i vissa delar utav det offentliga sektorn. Ja. Och många är vad jag kallar för värdegrundskvinnor. Alltså som ständigt trumpetar ut allas lika värde, öppenhet, tolerans och sprider sådana vänstervärderingar. I näringslivet är kvinnornas andel lite mindre, både som anställda och chefer, knappt 40%. Men där är det intressant att man pratar ju det här om att stora bolag går woke. Go woke and go broke, säger man idag. För de förlorar ju alltid på det. De har ju ätit sig in även i det privata företagandet. Absolut. Mm. Och det är ju grunden ett kvinnligt tänkande, eftersom hela tiden enligt den intersektionella feminismen så är det ju den vita cis-mannen, heterosexuella, som är den stora boven i dramat. Det spelar ingen roll. Utomeuropeiska våldtäktsmän är också offer i deras syn. För rasismen, ja. Ja, så precis. Blir det. Riksdagen också hade någon bild på här. Aha. Ska vi ta den, eller? Ja, det tycker jag. Mm. Här kan man se... Hur 21 fick vi kvinnor. Och det blåa är ju män då i Sveriges riksdag och den röda rosa här, det är kvinnor. Ja, just det. 21 fick vi ju rösträtt och då ser ju kvinnorna har tagit sig fram genom åren till att vara nästan hälften. För 100 år sedan var de knappt några. Och då tänkte jag som en avslutande fråga, vad är feminismens frammarsch som har lett till det här på i arbetslivet och i riksdagen överallt? Har det lett till ökad kvinnofrid? Nej, jag hör inte. Nej. Nästan 10 000 våldtäkter anmäldes 2022. 1975 var det knappt 800. Och ökningen beror ju delvis på att definitionen av våldtäkt har spets ut. Så att utnyttjar man någon i beroendeställning utan penetration så kan det anses vara en våldtäkt ändå. Va? Men, eller jämföras med samlag eller sexuellt utnyttjande på det sättet så att man rubricerar det som våldtäkt. Men det är mest relaterat till massinvandringen. Om du ser på det här sista diagrammet här,
så ser du överrepresentationen enligt Brås senaste undersökning 2021. Det här avser perioden 2015-18. Och siffrorna är ju då jämfört med överrepresentationen jämfört med svenskar. Då. Svenskar ja. Är 1,0 så att säga. Ja. Och överrepresentation är ju liksom hur många inom den egna gruppen i förhållande till andra grupper. Mm. Så att säga. Det är inte det faktiska antalet, utan det går på en grupp där det finns, som man kallar för övriga Afrika, och så är det 11,4 gånger så mer vanligt att du hittar någon som är misstänkt för våldtäkt där än en svensk till exempel. Så att du ser ju att Västasien som är lika med Mellanöstern och Centralasien, där har du Afghanistan nästan. Det är där, fortfarande på det gröna till höger. Ja, det är det gröna. Där ser vi ju, och det är det som vi korrelerar med det diagram vi visade i början, att det är den gruppen som är den mest invasiva, eller vad ska jag säga, den som har kommit mest till vårt land, det är framtiden. Ja. Jag tycker att det som du säger här nu, som många då skulle uppleva som kontroversiellt, och det kanske blir någon artikel nu i Dagens ETC, eller någon kanske blir någon tweet om att vi är kvinnohatare, det kan mycket väl komma. Men det här visar ju på att det här som du kallar för ett manligt tänkande, och jag köper det rakt av, att man är mer beskyddande, att man vågar göra skillnad mellan vi och dem, att man vågar säga att det här är vårt land, där vi är stolta över det här äger vi, där tar vi hand om. Den typen av diskurs är ju totalt frånvarande från det offentliga Sverige. Ja, hade det varit frånvarande i människans primitiva historia så hade vi inte överlevt som art. Nej. Vi hade varit utplånade, kvinnorna varit ihjälslagna i grottorna. Ja. Här finns ju så att säga en pedagogisk uppgift som är nästan oöverstiglig idag. Ja, men när vi har ett försvar vars devis är we don't always march straight, då tycker man ju liksom att det handlar om fel saker. Ja, just. När det gäller försvaret där så är det kanske att det kommer in personer med woke-tendenser i vissa miljöer i försvaret. Jag tror att det finns många i försvaret som kanske tänker snarare som vi. Vad ska vi säga mer? Hur ska vi få människor att tänka om, eller vad tänker du? Jag intresserar sig mer för det evolutionära tänkandet och tänka faktiskt så här att det finns en mening med att vi fungerar olika, män och kvinnor, och vi är lika betydelsefulla båda två, men vi kan inte ge kvinnor allt för stor makt när det gäller saker som krig och skydd av habitat och överhuvudtaget samhällsbärande uppgifter. Liksom. Utan det är viktigt att männen får behålla det här med våldsmonopol, inre och yttre, om vi ska överleva, om vi ska kunna skydda oss själva. Mm. Men du Gunnar, en slutsats här som vi ska dra, det är väl dels då att vi måste våga tala om skillnader mellan ett kvinnligt och ett manligt tänkande. Det är det första. Absolut. För som det är nu, så som jag och kanske du också uppfattar det, så är det så att det som mycket väl kan beskrivas som ett kvinnligt tänkande, det tar vi för en objektiv sanning. Mm. Och det som du pratar om här nu, det framställs som udda, kontroversiellt och kanske rent av högerextremt. Ja, patriarkalisk mörkerman har man fått höra. Ja, så här finns det en otrolig pedagogisk uppgift att dels att förklara för män att de får tänka som män och att de bör tänka så här, men också för kvinnor att det manliga tänkandet måste få plats i samhället. Att det är bra även för kvinnorna. Att det är bra även för kvinnorna. Sen en annan sak som man kan lägga till, det är ju det att den här obalansen då mellan det manliga och det kvinnliga, det kan ju också vara så att det bara är det manliga tänkandet som styr. Och det brukar jag dra första världskriget som exempel. Mm. Totalt meningslöst, onödigt krig. Absolut. När ett gäng unga, stolta män går ut i krig för att de tror att de ska vinna kriget hur lätt som helst. Vilket unga män med massor med hormoner alltid tror. Alla bara slaktades för ingenting. Fruktansvärt. Och det är ju den historiska tragedin med det här manliga tänkandet har gått alldeles för långt som vi skördar frukterna av idag förmodligen också. Just det. Mm. Så att ett nytänkande, och om vi ska knyta ihop med det vi sa i början kanske, ett ämne som faktiskt till viss del är mer kontroversiellt än invandringsfrågan. För det här berör ju mer än bara invandringen. Det berör ju oss på djupet i vilka varelser vi är. Mm. Bra, jag tror vi slutar där för idag. Vi får se hur reaktionerna på det här blir, Gunnar. Det kan bli vad som helst. Ja. Tack för att ni har tittat och ha det så bra så länge. Tack.